Hästar, ett av de vanligaste djuren i fantasy, eftersom hjältar vill komma fram och slåss mot ondskans makter innan ondskans makter går hem. Men fungerar hästar verkligen som fantasyförfattare tror? Fantasykanalen undersöker. Hallå och välkommen till Fantasykanalen. Idag är i alla fall jag ute på djupt vatten, ska jag säga. Men innan jag avslöjar varför så ska jag påminna er om att prenumerera och trycka på den här lilla ringklockan så ni får notiser när vi lägger ut nya klipp. Men som sagt, idag har vi ingen recension utan vi har något som jag är väldigt dålig på. Jag har nämligen med mig Linnea och Sara här som ska prata om hästar i fantasy. Ja. Va? Förklara för mig. Jo, men hästar förekommer ofta i fantasy. Visst. Och det olika fantasyförfattare har olika bra koll. Mm. Så det tänkte vi prata lite om. Det låter ju för ändå det rimligt. Det kan bli ganska kul när författarna inte har koll. Ja, ja men det känns som att det kan hända ofta. Jag vet ju som sagt inget om hästar, men jag kan tänka mig att andra kanske vet ännu mindre än vad jag gör. Men vad är viktigt att tänka på med hästar tycker ni då? Om man ska skriva häst. Alltså, det menar, att hästar är hästar. Hästar är inte en motorcykel som du bara liksom kan... Du tar den och så använder den och så ställer den och sen så lämnar den. Behöver inte tänka på den så jäkla mycket. Hästarna är ju liksom hela tiden där. Lite levande varelser. Ja, precis. Nej, men, om vi tar med motorcykel så ställer du ifrån dig den. Du behöver tanka en motorcykel. Men när den inte går så bränner den ingen bensin. Hästar är byggda för att äta ofta. Och mycket. Mm. När de går vilda så att säga så äter de 16-18 timmar om dygnet. Oj! Så att det är det de gör. De går lite och så äter de mycket. Ja. Och de äter ju hö och gräs är huvudfödan. Och redan där går vi in. Vi kan börja prata om vad folk ger hästar som mat i fantasy. Och hästar används ju ofta i fantasy för transporter långa sträckor och ganska ofta när man är ute och äventyrsrider eller i de här äventyren så är de ju ganska oländig terräng uppe i berg, över öknar. Inte så mycket gräs. Inte så mycket gräs och hö. Men det är inte så ofta man hör om, man har med sig mat till människorna. Mm. Man kanske har med sig lite havre till hästarna men man har inte med sig hö till hästarna. Ja. Och det är det de ska ha? Det är det de ska ha. Ja. Du hittade en fin grej om hälta. Ja, alltså det finns ju väldigt många olika anledningar till att en häst blir halt. Och de flesta gångerna så behöver hästen antingen röra sig lite men inte för mycket. Men oftast, väldigt ofta så är det vila som gäller. Det är så här. Jag hittade ju ett exempel i Sagan om Belgarion där de fick en häst som blev halt, som de kokade ihop lite geggamoja, gjorde lite omslag, höll på några timmar och sen var hästen frisk. Okej. Okay. Så någon slags mirakelförband? Ja, visst, det finns ju magi, men de använde ju inte magi för att göra hästen frisk, utan de använde hederlig gammal... Gröt. Gröt, helt enkelt. Och den funkar inte så fort. Mm. Men där är väl den här tidsaspekten med hästar är väl ganska vanlig att man missar det här. De behöver mycket tid för att äta, de behöver vila. Och där har vi i Hästen och hans pojke av C.S. Lewis så ska de ju färdas väldigt långt. Den här boken har ju en hel del problem som inte har med hästar att göra när det gäller människosyn. Men det ska vi inte prata om här och nu. Men i den här så tar Lewis, den här handlar om en talande häst som tillsammans med en pojke ger sig ut på en lång resa. Och sen träffar de en annan talande häst och en flicka som också är ute på en lång resa och de försöker ta sig till Narnia. Och den här talande hästen som heter Bri, C.S. Lewis låter ju ändå den hästen förklara att det här med att galoppera dag och natt, det kommer inte hända. Vi travar och vi skrittar
Och när vi skrittar, då får ni människor gå av och gå. Mm. För att vi ska orka den här långa resan. Och det är ändå realistiskt. Ja. Ja, för det är ganska vanligt att man tänker att man bara rider ett dygn. Sen kanske hästen måste vila. Ja, då har man sprängt hästen. Ja. Det som C.S. Lewis då däremot som är lite roligt med den här är att de är ju ute på sin långa resa då, omväxlande travar och skrittar. När de skrittar så går människorna och... men den här pojken håller på att somna i sadeln när de travar. Och det händer inte. Sitter du på en häst som travar så är du vaken. Varför då? Förklara för mig. Jag har aldrig suttit på en häst som travar. Det är ju ganska... Alltså, återigen, det beror ju lite på hästtypen. Men de här hästarna i den här boken, de är ju baserade på alltså, engelskt fullblod. Deras trav, det blir ganska stötigt. Det är tvåtaktigt, det är svävmoment. Det är liksom, det bara... Dugg, dugg, dugg. Och det... Om du inte kan rida så gör det ont. Ja, ah, okej. Okay. Särskilt för pojkar, tänker jag. Det låter ju... Och då är ju, även om man kan ha... Nu vet jag inte vad de har för sadlar i böckerna. Det finns ju sadlar som man sitter väldigt stabilt i. Som man kanske kan halvsomna i, men... Bekvämlighetsaspekten. Det är också ganska stora hästar ofta, som man tänker. För, så är det. För där är ju också att de här stora hästarna, man har ju avlat fram för att få stora hästar. Så där är vi återigen tillbaka på medeltiden, där mycket fantasy utspelar sig. Mm. Och folk står, liksom stora ståtliga krigare som står och tittar upp på sin häst. Mm. Aragorn hade inte behövt titta upp troligen på någon häst som han stötte på, utom liksom de magiska hästarna. Alltså Skuggfax är uttalat en magisk häst, så han kan få vara hur stor som helst. Men de vanliga hästarna i Sagan om ringen hade Aragorn troligen tittat ner på. Mm-hmm. Är de så pass små alltså? De hästarna som användes på medeltiden, om vi pratar om det, så var runt alltså 1,30-1,40 mankhöjd. Mm. De stora hästarna idag är liksom, en stor häst idag, då är det väl 1,80 mankhöjd. Mm. Så. Av dagens moderna hästraser, så alltså islandshästarna, fjordingarna, haflingar, det för folk som inte kan hästa säger du kanske inte så mycket, men de ligger där liksom, och de ligger runt 1,40, är allround-hästar som går att göra det mesta med. Man kan köra dem i jordbruket, du kan rida på dem, du kan så här, lite allt möjligt. Och de är väl det man kanske snarare ska tänka på än Allan som tar medaljer i OS. Ja, visst. Men något som händer ganska mycket i fantasyböcker, filmer och sådär är att hästarna får med ganska konstiga situationer. Det är massa magi, det är massa strider. Så där. Vad tycker en häst om det egentligen? Liksom? Inte. Alltså, du kan ju träna en häst. Mm. Om du tränar en häst så kan du ju träna dem till att stå ut med nästan vad som helst. Alltså, tänk på polishästarna och så. Men de tränas väldigt mycket. Mm. De tränas länge och är alltså mycket. De så är där. Proffs på att och hantera stress och konstiga situationer. De är hästvärldens brandmän. Alltså, jag springer inte in i en eld. Nej. Den normala hästen gör inte det en polishäst gör, så att säga. Och vad som händer ganska ofta också i fantasyböcker är ju att någon bor på en bondgård och upptäcker att man har någon slags magiskt uppdrag och ska ge sig ut på en resa, och då tar man liksom bondgårdens häst och rider iväg över kontinenten. Den här hästen har väl säkerligen bott hela sitt liv på samma jäkla gård. Mm. Rör sig kanske till byn i närheten. Där är den bekväm, där är den så jättesnäll. Mm. Kommer man till helt andra ställen, helt andra dofter, då blir de lugnaste hästarna oftast ganska... De blir lite mer på tårna, helt enkelt. Ja, för hästar, ska man komma ihåg, de är ju bytesdjur. Så de drar. Mm.
om de blir skrämda. Det är ju deras överlevnadsstrategi, är ju att springa ifrån faran. Ja, och hur man, eller hur man ställer ifrån sig, eller snarare hur man inte ställer ifrån sin häst hur som helst, det är också en grej som många fantasyförfattare inte riktigt tar på allvar. Ja, men det, man kommer där, man kör sin häst och vagn eller man rider, och så kommer man till värdshuset i en stad man aldrig har varit i, så hoppar man av och så går man in och äter middag. Det är... Hästen står inte kvar när du kommer ut. Just det. Och det där, och samma författare kan ju också hantera det där olika, för det är återigen Eddings. Ja, och det var... Vilken bok pratar vi här, sorry? Vi pratar hela första fem, vill jag säga. Sagan om Belgaria. Ja. Ja, pratar vi om. I början, framförallt innan då hettar som kan prata med hästar kommer, så händer det att de lämnar hästarna stående, och andra gånger så binder de upp dem, och sen så kommer då hettar in i bilden som är sån här... De har någon term för det, men han kan prata med hästar. Mm. Och då ibland så vinner de fortfarande upp hästarna, men ibland så är det när vi släpper lös dem och så säger han till dem att stanna i närheten. Mm. Så det är... Inkonsekvent behandlat. Ja. Mm. Men för det är ju en grej som ofta kommer upp, att folk kan kommunicera med hästar på diverse olika magiska sätt. Mm. Hur brukar det funka då? Varierande. Alltså, jag har ju svårt att se djupa konversationer med hästar. De, Inga så här om universums mysterier? Och... Nej, jag tror inte det. Så där kan ju den här, det finns en karaktär i den här långa sagan om Devery som snarare... Jag tror han heter Pir, och han kommunicerar med hästar, men det, och det är telepatiskt, men han kan snarare så här förmedla en känsla av lugn. Mm. Och på det sättet få hästarna att vilja hänga med honom och liksom vara med. Och den är väl kanske lite mer realistiskt hästfolkligt om du har med vanliga. För sen återigen pratar vi om en magisk häst som vi har etablerat har en avancerad kognitiv förmåga. Då är det ju en annan sak. Mm. Men har vi en etablerat vanlig häst så är det mer realistiskt med känsloöverföring. Ja, just det. Men inte så mycket mer avancerat. Och det är en lugn och sansad häst lyssnar på dig när du kommunicerar på andra sätt. Liksom. Det, du kan börja den bli stressad och bli väldigt stressad, så kommer den alltså, helt och hållet... bli alltså, okontaktbar i slutändan innan den då sen drar iväg för att komma ifrån vad det nu är som är farligt. Ja. Paraplyet eller draken. Eller lejonet, för där, vi kan återigen prata om hästen och hans pojke, för där är han har han en inkonsekvens i hur hästar reagerar på Aslan som är ett lejon. Där Aslan ibland, han etableras i början av boken som väldigt läskig för till och med talande hästar. Mm. Men sen har vi en vanlig häst som är etablerad som ganska dum, som inte bryr sig alls om att Aslan går bredvid honom. Mm. Och den hästen, enligt narrativet, borde ha liksom dragit. Mm. Så man måste också, har man etablerat att någonting är farligt, så måste det fortsätta vara farligt. Mm. För att det ska vara, för hästar är flyktdjur, de drar. Mm. Men det går ju, alltså, det är ju inte alltså, ekonomiskt att bli rädd för samma sak gång på gång på gång. Nej, så det är ju det man använder när man tränar hästen. Ja. Är ju att man vänjer sig. Alltså, okay, jag blev rädd för det här förra gången. Men nu kommer det igen. Och det gjorde ju faktiskt ingen förra gången. Så då behöver man inte vara lika rädd. Det använder ju Kerr i Sagan om Devery. Där de har en drake som de tränar sina egna hästar att inte bli rädda för draken. Och sen är de också noggranna med att inte överanvända draken för att skrämma fiendens hästar. För att fiendens hästar kommer vänja sig vid att draken, alltså den är läskig, men den lyckas ju faktiskt inte döda alla hästarna varje gång. Så att det är inte så farlig. Mm. Och så vissa författare har ju koll på det här och kan använda det, medan andra inte. Jag skulle precis säga det. Man får väl leta upp de läskigaste monstren i kungariket och träna hästarna med dem då, innan man ger sig ut på äventyr. Absolut, det är praktiskt. Men har ni några favorithästar då?
I fantasy-litteratur? Ja, självklart. Såklart. Men, självklart. Ja. Min absoluta, absoluta favorit är Bill ur Sagan om ringen. Ponnyn. Ponnyn. Som är... Jag tror att han nog var anledningen till att jag tog mig igenom boken första gången. Wow! Det är jag var inte jättegammal. Och jag var hästtjej i... Det är jag ju fortfarande, men ute i fingerspetsarna. Och det här var en ponny och en hästtjej, höll jag på att säga. Sam och Bill och deras relation. Ska vi läsa... Vi har ju citaten när Bill presenteras. Ja. Den visade sig mycket riktigt vara ett benigt, undernärt, modlöst djur, men det verkade dock inte som att det slut vore omedelbart förestående. Nej. Det är Bill. Och som den sen följer med, inte hela vägen, men han följer med länge och han blir älskad, omhändertagen och mår bättre och är glad ponny i slutändan. Ja, och det är ju en trop som är väldigt vanlig i hästböcker, att man tar hand om en vanvårdad ponny och i hästböckerna vinner man oftast hopptävlingen på slutet. Just det, precis. Och så får man ta med sig hästen hem. Och så får man ta med sig hästen hem. Och föräldrarna blir inte alls arga på dig för att du ljugit för dem och så vidare. Ja. Du vann ju då. Ja, men precis. Och man älskar ju den här hästen. Och Bill följer ju med fram till Morias gruvor. Mm. Precis. När de andra ponnierna som de börjar med, de har ju dratt liksom. De svek ju. Men Bill följer med. Ja. Och där får Sam driva bort honom på ett sätt som egentligen är alltså det är brustet hjärta liksom. Försvinn, jag tycker inte om det längre. Ja, men en sån klassiker, det här, kasta stenar på sin hund för att den ska lämna en och inte bli utsatt för fara. Precis, men Bill kommer tillbaka i slutet. Det är en spoiler här. Bill kommer tillbaka i slutet och mår bra. Yes. Han tar sig liksom tillbaka till ett bra ställe. Ja. Har du någon annan favorit du vill nämna snabbt, Linnea? Ja, men lite snabbt så tycker jag ju om Binky i Pratchetts universum. Pratchett har inte så mycket hästar med, men han har Binky som också presenteras. Mm. Lite kul. It's a fact that although the death of the Discworld is, in his own words, an anthropomorphic personification, he long ago gave up using the traditional skeletal horses because of the bother of having to stop all the time to wire bits back on. Now his horses were always flesh and blood beasts from the finest stock. Bättre med hästar som hänger ihop själva. Precis, och Binky hänger ihop själv. Och duktig. Följer med döden. Och han är också så här... Ja, men mysig, schysst häst. Ja, men en sån som man skulle vilja som ha. Som man vill ha. Förutom att han är vit. Man vill hellre ha en annan färg på hästar. Alltså vissa tycker ju om vita hästar. Jag tycker att de är väldigt jobbiga för de är aldrig vita. Okej. Bra detalj. Vad tycker ni om vita hästar? Vad tycker ni om hästar av annan färg? Kommentera jättegärna här nedanför och dela med er av klippet till era hästkompisar eller era kompisar som jag som inte visste något alls om hästar. Tack Linnea och Sara för att ni har lärt oss lite om hästar idag. Kul att ha med sig. Och följ oss på Instagram, på Twitter och på TikTok. Vi heter antingen Fantasykanalen eller Fantasykanalen 1. Det lyckas ni söka efter, tror jag. Och dela med er av era nyvunna hästkunskaper så ses vi nästa gång. Hej så länge!